Högt nu. På tre. Högt. 1, 2, 3. Norrbotten! Ja! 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 1, 2, 3. Norrbotten! Ja! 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 1, 2, 3. Norrbotten! Nu då kanske som laddar slagskott. Men på nytt mycket bra täckt. Från Ida Isaksson som två gånger omtäckte skott i boxplay. Väldigt många utvisningar hittills för just bodychecking. Vet inte om det är för att tjejerna är lite väl heta eller om det är lite missbedömningar från domarhåll. Det är svårt att avgöra i och med att det är många lägen där det faktiskt är kroppskontakt. Det är kanske svårt att avgöra vad som är tillåtet och inte. Jag vet att man inte får sätta in rena tacklingar. Spel 4 mot 3 här nu i 13 sekunder till. Sedan har vi 5 mot 3 för Småland. Åkesson, skott, högt. Sådant nära att det hade kunnat bli ett friläge där för Norrbotten. Isaksson var helt ren. Och väljer Svensson träff att blockera. Så blir lite snack mellan spelarna också när Isaksson sprutar upp snö på Svensson träff. Då har man in powerplay här för Norrbotten. När nummer 8 Linnea Reberg åker ut. 2 minuter för Gästrikland Hälsingland alltså. Se om tjejerna har sovit ordentligt. Här är det mål direkt! Det är mål direkt! Norrbotten tar ledningen i matchen. Så viktigt mål för Norrbotten. Den nummer 5 Ida Isaksson som gör målet. Och 1-0 Norrbotten. Det krävs inte många sekunder där för Norrbotten i powerplay när man gjorde mål. Kanske Isaksson kan få till ett nytt läge här när och komma förbi. Norrbotten, och nu går det snabbt här framåt. Isaksson skjuter. Kärnär klarar returen, glider utanför. Norrbotten är heta. Isaksson jobbar tillbaka pucken. Hittar upp med passning till Berglund som försöker klippa till direkt. Ska ta den där extra poängen. Isaksson lägger mot mål. Vet ju, matchen är inte slut innan slutsignalen går. Det fick vi ju verkligen smaka på i gårdagens match mellan Uppland och Gästrikland, Hälsingland. Bra slut och det mål! Som vi pratar om. Matchen är inte slut innan slutsignalen går. Ida Isaksson stänker dit sitt andra i matchen. Vilt jubel i Norrbotten som återigen tar ledningen. Isaksson som har 2 mål i matchen. Ska hon göra sitt tredje, månntro? Isaksson, pucken. Hon tar in den direkt där. Ida Isaksson går på skott också. Hon åker utanför. Amanda Brännström. Skjuter. Kom inte träffa målet. Ebba Lindberg. Amanda Brännström. En närkamp där mot Linn Larsson. Hittar ett läge nu framför målet. Men återigen så är det en fin räddning. Det är väldigt bra av Ida Isaksson, kaptenen i Norrbotten, som skapar fart och kliver in och försöker skjuta. Försöker med en passning mot mål. Ingen Göteborgsspelare som hittar den. Vilma Hjelm som åker ut i mitten. Passar över till Ida Isaksson. Isaksson kliver in från målet. Kommer lägga in ett sjätte mål. Norrbotten. Absolut dominerar den här matchen.
18-15. Och så nummer 5, Ida Isaksson, kaptenen för Norrbotten, som gör det sjätte målet.